Ja, nu tänkte jag visa den här hyllklimp som är med så jag och han ska köra mot varandra nu. Vi kör väl igång, eller först måste jag bara resa lite och värma upp. Eller jag tittar lite på det här så. Då kör vi. Nu. Nej, just det. Först ska jag bara värma upp lite. Inte lite. Heter jag radarslakt? Konstigt. Då får jag väl leta det. Jag är inte så bra. Fast bättre än Boe. Attans. Då kör jag igen då. Oj, alla fick driver down, som det heter. Vilket jag inte kommer på. Inte så länge jag lever. Yes! Alla andra. Nu ska det komma upp en skickare till mig. För förlora kommer jag inte göra. Det kan jag lova dig. Och nu är jag etta. Sluta moa mig. Yes. Så. Då får jag en sista. Gud, Emil. Sebon kommer inte vinna. Det ska försäkra jag. Så lyssna eller titta. Eller båda och. Hej och välkomna ska ni vara till ett nytt avsnitt av Clash Royale. Och vi tänkte använda den här leken.
och den kommer att spöa-tränaren som jag kommer köra nu. Ja, nej. Jag vill inte bara komma in när jag håller på. Ja, jag ska köra det här nu så hej då, syns i nästa video.